Garage Wine Renacido Vineyard Cabernet Sauvignon har vi nu i glaset. Och Garage Wines Company startades 2001 av det äkta paret Derek Mossman Knapp och Pilar Miranda tillsammans med deras polare Alvaro Peña. Och från början var det här mest ett hobbyprojekt. Ambitionen var att göra hantverksvin i liten skala och man sålde vinerna mest till vänner och familj. Men över tid så började ryktet om Garage Wines kvalitet och personlighet spridas. Och snart så stod både restauranger och privatpersoner och knackade på dörren och ville köpa. 2009 var man med och grundade rörelsen som heter Movie. Det är en sammanslutning av oberoende mindre vinbönder med syfte att göra gemensamma inköp av bland annat flaskor och korkar och etiketter. Och idag ingår över 30 olika producenter i Movie. Och tillsammans är fokus att visa upp den lite mer småskaliga delen av Chiles vinnäring. Garage Wines producerar idag ungefär 40 000 flaskor om året. Och från många olika vingårdslägen. Bland annat då här i Maule, men också i Maipo och i Tata, där vi var tidigare ikväll. Men det här är också så kul, för att det är ju ändå någon sån sätt att gamla världen, och återigen då, det är Cabernet Sauvignon. Mm. Chiles främsta druva. Ja. Punkt. Men den har också ett helt eget uttryck. Ja, den känns ju inte boråig. Nej. Den känns inte napaig. Nej. Den känns som Cabernet Sauvignon, inte så här Australien någonstans. Nej. Där. Nej. Western Australia, utan den har ett eget uttryck i en enormt fokuserad stil. Ja, jätte. Och någonstans så Derek Mossman Knapp är ett geni. Mm. Tycker jag. Jag kommer outa det. Jag tycker att han är ett geni. Ja. Han ligger till grund för Movie är jätteviktiga för att vad ska man säga, uppmuntra idén om att mindre odlare ska ens kunna få finnas. Ja. Och ha råd att få finnas. Få en reveny på det. Han är en stor del av Vigno som jobbar med Carignan. Han har jättemånga gamla Carignan-vingårdar. Just det, exakt. Han gjorde, det brann jättemycket. Det var mycket wildfires i Chile. Jag minns inte om det var 2018 eller 2019. Men det är lite strunt samma. Men det brinner väldigt ofta i Chile som i Kalifornien som i Australien. Han ville någonstans ändå fronta sina Carignan-vingårdar. Så han gjorde en Blanc de Noir, det vill säga ett vitt vin på Carignan-druvan. Så ett vitt vin på detta är ju lite lurigt. Ja, det är ju, men han gjorde det riktigt, i alla fall. Ja. Och det sålde på rätt bra. Så att året efter ville folk att han skulle göra det igen. Vilket gjorde honom lite arg. För det var så här, det var ju vinet var, som var nödvinet. Exakt. Men han gör bra saker. Och han förstår tänka på fötterna. Och han vet vad vingårdarna går för, så att säga. Ja. Så att hans cabernet från oympade stad. Alltså att det blir så här bra. Det är så läckert. Men det här vinet har också det här lite ogreppbara som vi vinnördar ibland pratar om. Som energi. Mm. Alltså det är någon sorts tjong, ja, i det här vinet som är... Ja. Jag brukar säga fokus. Ja, fokus. Men det är nästan som att det spritter. Det hoppar upp lite ur näsan på något sätt. Och i munnen. Det är bara någon sorts... Det lever på ett sätt som är jättefascinerande. Ja.